Men alltså, jag kan inte komma ifrån det. Det är en ganska tuff värld. Du ska prestera på topp, du ska leva i 1000 år och du måste driva ditt eget företag. Jag tycker det finns något fantastiskt i det. Dels att det är jättespännande och i bästa fall få leva 1000 år. Få uppleva allt som ska hända. Jag vill träffa utomjordingarna. Äntligen får jag sällskap här på jorden. Jag kommer inte vara ensam längre. Och det är så många spännande saker. Det är där de är, mina själsfränder. Ja. Var har ni varit?